Arbetet med Harald Blåtands grav som Thomas Elski och jag har hittat i Polen, det har tagit väldigt lång tid. Och det beror på det att det har ständigt kommit nytt, unikt källmaterial som måste vägas in i den här berättelsen. Men här är det troligtvis slutmaterialet, en stor hög med papper, låtade och stor mängd text och bilder. En sån här bok är ju tänkt att den ska komma allmänheten till del, inte bara inom forskningen. Så därför så har vi valt att dela upp boken i ett antal delar. Första delen så handlar det om vikingar och vikingatiden. Och den andra delen handlar om Harald Blåtand och sen så om själva graven och dess fynd och slutligen de slutsatser man kan dra om den politiska historien utifrån det här nya sensationella fyndet. Det är som sagt var en stor mängd papper här och det har varit väldigt spännande att arbeta med det. Därför att här dyker det ju upp saker och ting som man normalt inte har tänkt på i vikingaforskningen. Boken kommer ju att innehålla en stor mängd bilder och ritningar. Och det där är viktigt för att man ska kunna förstå mycket av texterna i den här boken. Vi har olika saker. Vi har de berömda skrinen, vikingaskrinen till exempel. Vi har fynd som då är gjorda förutom den här guldplattan. Andra saker också. Vi har hela den fantastiska berättelsen om andra världskriget. Där Thomas Sielskis farfar och hans bror i allra högsta grad är engagerade. Och så har vi Henrik Schliemann till exempel som finns med här. Varför dyker Henrik Schliemann upp i den här boken? Ja, och vad gör den här guldmasken här? Agamemnons guldmask som Schliemann hittade i Mykene. Ja, den som läser boken kommer till att få förklaring på detta här. Och här har vi en bild av den tyske Friedrich Wilhelm den III som härskade över Pommern i början av 1800-talet. Vad gör han här? Ja, han spelar en högst väsentlig roll i den här historien om Harald Blåtands guldplatta. Vi kan gå vidare. Vi har mängder med runstenar som berättar om tiden för kungen och vi har också våra givetvis borgar från hans tid som spelar en stor och avgörande roll. Och sen har vi, inte att förglömma, Gällinge-monumenten här. Den här stora runstenen i Gälling i Jylland som då är rest av Harald Blåtand. Och alla de här bilderna och texterna, de berättar ju sin del av historien om Harald Blåtand. Och nu startar alltså det stora arbetet med att få via förlag den här boken tryckt och utgiven. Och vi hoppas att den kan komma på svenska, men vi hoppas också givetvis på att få ut den på lite andra språk så att den här nya kunskapen om Harald Blåtand kan spridas.